för mycket, mycket länge sedan. Långt före berättarrörelsens Big Bang, den första berättarfestivalen i Ljungby. Så fanns det åtminstone två stycken något sådana kända berättare. Den ena var Margareta Larsson på Sagohuset i Lund och den andra var Anders Granström. Så en gång när jag och Peter Hagberg var i Malmö så passade vi på att träffa Anders på ett fik. Och där satt vi och försökte snappa upp alla guldkorn. Det som fascinerade mig allra mest, det var Anders idé om musik och berättande. Han och hans musiker hade nämligen efter noggrann analys kommit fram till att det fanns i princip 92 olika sätt att kombinera musik med berättande. Det här tycker jag är väldigt kul. Alltså det var inte 3 eller 4 eller något annat sånt där logiskt, utan lite mer fantasieggande antal, 92 stycken. Och kanske det allra mest utmanande med den idén, det är väl, är det möjligt att finna musikberättandets heliga graal, det 93:e sättet? Och vem vet, kanske kommer vi att hitta det redan i eftermiddag här i Göteborg. Där Berättarnet Väst har en workshop om musik och berättande som Christer Jonasson leder. Redan på måndag får ni veta hur det gick med det. Och vad vi lärde oss och vad vi har lust att utveckla.